Ja, och slut på mål i alla fall, Sundsvall och Samuel Aziz. Aziz alltså. Är det så att... ja, ser inte helt bra ut där med högerfoten. Ska vi se, ja, det tecknas för byte här. Det är Arvidsson. Ajajaj, vi ser ju där, han trampar ju snett där. Ajajajajajajajajaj. Oj, Jesper Arvidsson. Ja, det där får vi hoppas att det inte är så allvarligt. Det är ju lätt hänt att man trampar snett och då kan det vara så att det känns otroligt jobbigt i början. Gör väldigt, väldigt ont. Och, men har man tur så... ja, så är det inte så farligt ändå. Då ser vi att i Sirius är det Johan Andersson som gör sig redo, nummer 16, att hoppa in. Istället då för Jesper Arvidsson, det är klart man tar det säkra för det osäkra. Men som sagt, det behöver inte vara något allvarligt för Arvidssons del. Vi hoppas inte det. För både Sirius och hans vidkommande givetvis. Det ser ju väldigt jobbigt ut det där när foten vrider sig under Arvidsson. Ja, då i den 23:e minuten så tvingas alltså Sirius till ett första byte till matchen. Kim Skoglund. Johan Andersson är det som hoppar in.